Man borde starta ett band. Men hur? Jag har väntat på dig. Hur vet du att jag är Pelle? Jag vet allt om dig, Pelle. Skynda dig, Pelle. Du måste hitta musikerna. Tiden är knapp. Ja, jag ska hitta musikerna. Jag kommer aldrig hitta några musiker. Nej, jag spelar Wolf! Men, det fattas en musiker! Ja. Titta där! En superhjälte! 1, 2, 3! Tårta! Hallå, vad ska jag spela då? Får inte jag vara med eller? Den var jag inte beredd på.